Herrfinalen spelas mellan Anders Wahlstedt Karlskrona i röda shorts och Fredrik Jonsson Linköping. Fredrik har vunnit de två senaste SM-tecknen. Anders har aldrig blivit svensk mästare. Men Anders vann de första två gamen, 9-6, 9-2. Som ni ser så är det Fredrik Jonsson i Helvitt som får jobba mest. Så här såg matchen ut i alla tre gamen faktiskt. Det märktes att Fredrik Jonsson hade semifinal mot Jonas Jörnerup Malmö i benen. Den tog en timme och 40 minuter och slutade 3-2. Medan Anders slog Björn Almström Malmö i tre raka ben till sin semifinal på 45 minuter. Här är det då dags för matchbollen. Det står 8-5 till Anders Wahlstedt. Jag kände innan jag åkte ner på SM att jag var i väldigt bra.